måndag. Jag startar vloggveckan nu. Jag är helt ur fokus. Men jag slutar mycket tidigare idag för att vi hade ingen religion. Och jag har hoppat av vår mattekurs. Så att jag slutar väldigt tidigt. Så jag har varit på ICA handlat och nu ska jag baka lusskatter. Oj, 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 förlåt Sigge. Detta receptet använder jag. Här har vi det. Det var det första som kom upp på när jag sökte. Så här har vi ingredienserna som man behövde. Satta med saffran är dyrt, det är sjukt. Och jag suger på att baka så vi får se hur det här går. Small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do. Nu har jag kört dubbel upp med bakningen. Jag har gjort scones också för alltså jag åt typ ingen lunch i skolan. Så jag är skithungrig. Så varför inte nu när jag ändå håller på. Jag ser ut som typ en farmor med mitt förkläde. Alltså fatta så mycket lussebullar ska jäsa. De ska jäsa 30 minuter nu. Sen ska man så här forma dem. Sen ska de jäsa 30 minuter till. Det visste inte jag. Tycker det tar lite lång tid. Nu är lussekatterna färdiga och de blir väldigt stora och några blir brända. Men ändå, det ser ändå bra ut och de var jättegoda. Jag var precis på ICA och hämtade ut ett paket. Så jag tycker vi ska öppna det. Jag är inte bra tillbaka. Kolla vad jag har fått. Det är en sån här forste. Sån här som ni kan se. Som man kan platta håret med. Har du köpt den eller fått den? Jag har fått den. Oh. Ja. Ja, tror jag pengar. Ja. En hemlig bonare. Ja. Nu så har jag faktiskt varit jätteeffektiv. Jag har en ansiktsmask. Men jag är helt färdig med videon till företaget som jag samarbetar med. Så den ska bara godkännas och så här. Och sen så ska jag bara redigera visningsbilden till den. Jag har även idag hunnit med att skriva om mitt CV. Jag håller på att skriva ett personligt brev till ett ställe där jag ska söka jobb. Alltså det är typ sådana här lövbitar från te. De ramlar av. Det enda jag inte riktigt har hunnit med är att skriva mitt PM. Men jag kan inte. Så det är därför det inte har blivit av. Och jag har varit på studentkommittémöte också. Och jag har hunnit med mycket. Så effektiv dag. Som ni kan se här. Så har jag ganska mycket att göra. På min att göra lista. Och här är videoidéer. Hemligt. Nej. Hejsan, idag så är det torsdag och klockan är alldeles strax 2 och jag tänkte göra lite lunch. Och alltså, jag ska göra pasta med pesto så vill jag ha sån här pasta. Ni vet sådana som är som typ sådana här avlånga. Bra beskrivning. Men jag hade inga sådana. Så jag ska säga om mina föräldrar har. Men det verkar inte som det. Jag ska göra sån här pesto. Det här från det här programmet som gick innan, vad heter det? Vegovet. Det var trevligt, varför går inte det längre? Den här peston är skitgod. För att all pesto som typ säljs i affären, är det ägg? Nej, men det är ost i alla fall och typ mjölk. Så jag får alltid göra min pesto själv. Färdig. Så blir den. Den är skitgod. Sigge kom in precis, han är glad. Och min mat är färdig, kolla så gott. Pasta,
med pesto och svarta oliver och jag ser på skam just nu. Hej, nu är vi Trelleborg igen. Här åker vi skridskor. Och vi ska gå och hämta Kina mat. Nu ska vi slå in julklappar. Lite till julklappsspelet och lite till andra människor. Till julafton heter det. Och en liten Olle. Olle, var är du? Är du idag på sig? Och idag så ska jag spela julklappsspelet med mina släktingar. Och jag har precis sminkat mig, tagit på mig det jag ska ha. Jag har den här halsbandet från Gina Tricot. Den är också från Gina Tricot. Mina byxor är också från Gina Tricot. Så, nu så ska vi köra till... Klaro. Ja men, nu försöker jag komma in. Nej, släkt. Vet inte. Gammelfaster, ja. Och idag så ska vi typ handla lite julklappar och vi ska även handla, det var något annat också, så vi ska typ på Rusta Dollar Store för att vi skulle handla så här julklappar till alla jävla djur, våra djur och släktens djur. Alla har typ så 500 katter och hundar och grejer. Här ligger en stekpanna. Alltså mamma har stolen uppe i fucking taket. Alltså jag slår i mina knän. Jag märkte det när jag körde igår för jag ändrade inte stolen för jag pallade inte. Då slog jag i knäna när jag körde. Jag bara... Det var lite så kul. Men nu så ska vi i alla fall till Rusta först. Och se om vi kan hitta saker till alla djuren. Dricka och grejer. Nu så ska vi slå in lite julklappar. Och vi har köpt tillbaka till pappa idag.
Så jag köpte den här mattan till han för att han har renoverat i källaren. Och denna mattan. Och ett doftljus. Ett doftljus till. De var inte till pappa. Mamma köpte dessa till honom. Lykta. Och så en likadan till. Och sen så köpte jag de här kaffemuggarna för han har en sån kaffemaskin där nere. Och sen så köpte vi saker till katterna. Söndag kväll, jag var väldigt sen med att redigera denna vloggen. Klockan är snart 10, jag har inte svettat håret eller någonting. Jag kommer att vara ett vrak imorgon. Men ja, jag tänkte bara avsluta vloggen. Jag typ, alltså det enda denna vloggen har gått ut på är typ att jag har kört bil. Kul. Men ja. Det var allt för denna veckan, allt för denna vloggen. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här videon. Och så ses vi nästa. Hej då!